Hej alla mina fina följare. Tack så otroligt mycket för all omtanke som ni har skickat i kommentarer på mina videofilmer. Och vissa utav er har till och med skickat vykort och brev till mig hemma. Och skickat kärlek och omtanke. Ja, det är nästan 7,5 månader sedan jag la ut någonting överhuvudtaget. Därför att helt plötsligt så bara rasar livet samman. Många utav ni som tittar och följer mig och lär er svenska har ju varit med om kriser, krig, förföljelser och många andra hemskheter som gör att livet bara förändras på en liten stund. Ja, vad var det som hände då? Min man gjorde en operation och det var den 1 april. Och den gick så fel. Den gick så fel så att mer fel än så kan kanske inte en operation gå. Så jag är så ytterst tacksam för Sveriges sjukvård. Ibland klagar man på den och säger att man får inte den hjälp man behöver. Men vi har verkligen fått den hjälp vi har behövt. När det blir en riktig kris och det behövs specialistsjukvård, då fungerar sjukvården helt fantastisk. Den 7 april kördes min man ner till intensivvård, IVA. Och när jag kom dit så trodde jag att han skulle vara vaken och att han skulle bara vara där i någon timme. Men då fick jag veta att han kanske skulle dö inom 2 timmar, så jag skulle ringa till mina söner. Han hade fått upp E. coli-bakterier i lungorna och fått en akut sepsis, alltså chocksepsis, en enorm blodförgiftning som gjorde att alla organ, det blev total organsvikt. Det är när organen inte fungerar längre. Och det som räddade honom var att de la honom på mage. Och då syresätter man sig bättre. Han hade bara 70% syresättning under flera timmar. Och då blev han nedsövd och han fick respirator. Han höll inte på att överleva. Men då ringde de till ECMO. ECMO, det är en avdelning på Karolinska i Stockholm. Där man blir kopplad som i en extra lunga. Man syresätter blodet i en maskin utanför kroppen. Så de sätter in en stor slang här och så sätter de in en slang i ljumsken. Och så går allt blod genom den slangen och syresätts. Och på så sätt överlever man. Och jag tycker verkligen ni ska gå in och googla på ECMO. Det är en av världens bästa kliniker. ECMO. Och där jobbar helt fantastisk personal. När man kommer dit, då är man egentligen redan död. Därför att den vanliga intensivvården klarar inte av att hålla en människa vid liv. Då kommer man till ECMO. Och det är ganska många som inte klarar av ECMO heller. Utan överlevnadsprocenten kanske bara är 50%. Det beror på vad man har för fel. Där var vi i 12 dagar. Och det var väldigt traumatiskt naturligtvis. Thomas var nedsövd. Och det var så otroligt många maskiner som höll honom vid liv. Och jag vet inte hur många mediciner han fick i sig i kroppen hela tiden. Det som man inte visste, det var att när han hade opererat sig så hade tarmen vridit sig i magen.
och dött. Så han hade väldigt mycket vätska och blod och avföring i magen som också gjorde att han fick en blodförgiftning. Under tiden som jag var i Stockholm så har jag en kompis som heter Åsa. Hon släppte allt och var med mig den tiden. För jag kunde inte göra någonting. Så hon tryckte i mig såna här klämmisar som man ger bebisar och Actimel och såg till att jag åt och sov och kom ut och gick också. För kroppen blir liksom lamslagen när det händer en sån chock. Så Åsa, du är helt fantastisk. Alltså han klarade sig och fick åka tillbaka till Östersunds intensivvårdsavdelning. Och där var han i 38 dagar. Och de 38 dagarna så kämpade han för sitt liv varenda sekund. Så i 50 dagar så såg jag min man dö nästan 1000 gånger. Det gör någonting med en att leva. Det kändes som att jag hade blivit förflyttad till ett parallellt universum. Personalen på intensivvårdsavdelningen i Östersund är helt fantastisk. Att de stod ut med mig. Jag var där kanske mellan 6 till 8 timmar varje dag. Thomas var nedsövd väldigt länge och han hade respirator tror jag i 45 dagar. Han förlorade nästan 20 kilo i vikt och när han började vakna så kunde han bara röra fingret så där mycket. Därför att när man har sån otrolig blodförgiftning så äter liksom sepsisen upp en muskelmassa. Så man förlorar väldigt mycket muskelmassa. Men när jag var där och när han var nedsövd så masserade jag honom, jag böjde fingrar, jag vred på handleder, jag rörde honom hela tiden, pratade med honom, spelade musik. Och Thomas är en väldigt speciell man. Han kämpar, han gav inte upp. Det kan vara väldigt lätt att ge upp när man är så där otroligt sjuk. Han fick lunginflammation på lunginflammation så jag tror han hade 5 lunginflammationer på intensivvårdsavdelningen. Varav en var med en multiresistent bakterie som var väldigt svår att bli av med. Så han kämpade varenda sekund. Varenda sekund var en kamp. Och han utvecklades hela tiden. Så han hade fysioterapeuter som kom dit flera gånger per dag och hjälpte honom att försöka få upp rörelsen igen. Så lyckan för mig var total när han kunde klappa mig på kinden. När han kunde ta sin hand, få upp den och klappa mig på kinden. Efter 50 dagar så fick han komma upp på en vanlig mottagning. Och sen så fick han efter nästan 70 dagar på sjukhus så fick han komma till ett rehabiliteringscenter. Där man även rehabiliterar stroke och grava frakturer och ryggmärgsbrott och allt möjligt. Där man ska försöka komma tillbaka till ett vanligt liv efter ett stort trauma på kroppen. Och där var han i 70 dagar. Så totalt sett så var han nästan 140 dagar på sjukhus. Så han kom hem i slutet av augusti. När jag har suttit på intensivvårdsavdelningen så länge. Så det enda man längtar efter är helt vanliga vardagar. Det enda jag längtade efter var att sätta klockan på morgonen. Gå upp och äta frukost, åka till jobbet, komma hem, laga mat, plocka ur diskmaskinen, dammsuga. Sitta och titta på tv och sen gå och lägga sig med sin man. Det var det jag längtade efter, mest utav allt. Och när man sitter och är så lång tid på sjukhus och ser sin man kämpa, då kommer ju tankarna. Och det var det jag tänkte prata om idag faktiskt. Men jag tog en liten förhistoria så ni förstår varför jag pratar om det jag pratar om.
Att när livet står på sin spets, hur reagerar man? Jag har pratat med kuratorer, diakoner, undersköterskor, sjuksköterskor, läkare. Och många tycker att jag har ett annorlunda tankesätt. Och ursprunget till det tankesättet är inte de här dagarna på IVA. Utan ursprunget kommer mycket långt tidigare. Det är människor som har påverkat mig genom livet. Och därför har jag valt att kalla det här avsnittet för Livet måste ha mening. Kanske jag alltid har varit en existentiell människa. Funderar mycket över existensen och varför vi lever, varför vi måste leva, varför det måste finnas en mening. När jag var 14 år så blev min syster schizofren. Så jag tror det kanske började redan då, att livet kanske inte var en rak väg. Utan att det finns hinder på vägen som gör att man måste kämpa. Och redan från när jag var 14 år så började jag fundera över livets mening. Jag läste en bok, och det har jag pratat om förut. En av de böcker som har spelat väldigt stor roll i mitt liv. Jag ska prata om några personer som har spelat stor roll i mitt liv. Som gör att livet har mening. Och det är Viktor Frankl. Viktor Frankl han hamnade i koncentrationsläger. Och nästan hela hans familj dog. Och han var en psykolog redan innan han hamnade på koncentrationsläger. Han startade en inriktning inom psykologi som heter logoterapi. Nu sätter jag på mig glasögonen. Det står så här: vad ger livet mening, särskilt när det präglas av lidande, förlust eller orättvisa? Och i sin bok Livet måste ha mening beskriver han hur människor kan finna en inre frihet även i de mest omänskliga situationer. Och han grundade logoterapin, en terapiform som utgår ifrån att människans främsta drivkraft inte är lust som hos Freud eller makt som hos Adler, utan viljan till mening. Enligt Frankl kan en människa överleva nästan vad som helst om hon bara har ett varför att leva för. Han såg i koncentrationslägren att de som hade något att leva för, kanske en människa eller ett framtida arbete eller en inre tro eller en inre skaparkraft, ofta klarade sig bättre än de som förlorade allt hopp. Den som har ett varför att leva kan uthärda nästan varje hur. Och han säger att den andliga dimensionen inte handlar alltid om religion, utan det som gör människan unik är hennes förmåga till reflektion, kärlek och ansvar. Och då får man liksom en riktning i sitt liv. Och jag gjorde så att jag var bara nu hela tiden. Alltså under min mans långvariga sjukhusvistelse så levde jag dag för dag i ovisshet. Och den ovissheten kan ju göra att man blir helt tokig. Men varje morgon så försökte jag föreställa mig hur ser framtiden ut utifrån idag? Utan att lägga så många värderingar i det. Utan bara tacksamhet att det blir en framtid. Jag skapade som typ parallella verkligheter utifrån hur hans tillstånd såg ut just den morgonen. Jag skapade hundratals parallella framtider och accepterade dem.
Att jag tänkte att okej, då blir det så här. Då får vi utgå ifrån det. Inte att oj, vad ska hända om det blir så här? Utan en tacksamhet i att han levde. Och ibland var de fyllda av hopp. Ibland med sorg. Men hela tiden så var jag där i att orka stå kvar i nuet utan att låta rädslan ta över. Att man ska finna en mening oavsett utgång. För jag visste ju inte om man skulle klara sig. Jag försökte inte värdera varje framtid som dålig, utan försökte finna mening vad som än skulle hända. Om man skulle bli frisk så skulle meningen finnas i tacksamhet och livet tillsammans. Om man skulle bli nedsatt, väldigt nedsatt, så skulle meningen ändå vara kvar i att jag får faktiskt ha kvar min man. Jag får prata med honom, jag får sitta med honom. Livet blir inte som förut, men det finns ett liv. Och om han då inte skulle klara sig, om det värsta skulle ske, så har vi ju ändå alla minnen. Det skulle bli vansinnigt tomt, men vi har alla minnen tillsammans. Och jag har fått leva med min man i 20 år. Och i efterhand så var det ju det som höll mig uppe. Att klara av att för varje dag utgå ifrån att nu lever han. Och känna en tacksamhet för det. En sak som jag inte gjorde på hela tiden var att googla. För de sa så mycket saker som var fel. Så hade jag googlat alla dem, då hade jag nog inte klarat mig. Utan jag litade på läkarna och jag litade på vad jag såg. Och jag googlade inte, för varje sjukdom är ju specifik. Och ofta när man googlar får man verkligen se det absolut värsta alternativet. Och jag valde att välja närvaro och kärlek i en situation som annars kan leda till förlamning och hopplöshet. Naturligtvis var jag ledsen. Alltså jag var ju hysteriskt ledsen. Jag gråt hur mycket som helst. Men jag kände ändå mig inte förlamad. Och jag kände inte den där hopplösheten. Utan på något sätt så tror jag att i hopplösa situationer så får man välja att se en mening. Och även om inte Thomas skulle ha klarat sig, så hade jag sett en mening i våra barn tillsammans och barnbarn. Och det livet vi hade skapat och det livet som är kvar. Jag tror att alla människor kanske ibland behöver tänka lite större. Vad är det för mening? Ja, och Viktor Frankl, han säger att det finns olika typer av mening. Man kan ha genom skapande. Att bidra med något till världen, som arbete, konst eller kärlekshandlingar. Och där finns det ju väldigt många människor som är mina idoler och har varit under väldigt lång tid. Långt innan Thomas blev sjuk. Jag har ju till exempel Dennis Mukwege som jobbar med kvinnor som har blivit utsatta i Kongo. Moder Teresa tycker jag är en av mina förebilder, läst om henne. Nelson Mandela. Clarissa Pinkola Estes. Och det finns ju människor man kan ha som förebilder. Som redan, alltså som genom sitt arbete eller genom sina kärlekshandlingar skapar en otrolig mening. Genom upplevelse kan man få mening. Man upplever världen med tacksamhet. Genom natur, musik. Och framförallt genom attityd. Att välja sin hållning. Alltså, jag kunde inte förändra att Thomas var sjuk. Men jag kunde förändra hur jag såg på det och vad jag har för förhållning till det. Jag har sett så otroligt många människor vara sjuka.
och hur de hanterar sjukdomen under de här 140 dagarna på sjukhus. Och sen pratade jag med några av mina elever i skolan och försökte förklara att min man är unik. Att han verkligen kämpade varenda sekund, fast det var så outhärdligt för honom. Det var så en otrolig kamp, så kämpade han varenda sekund och gav inte upp. Och när de fick höra det, och då sa de så här att jag vet inte om jag hade orkat. Jag hade nog gett upp. Jag älskar min man otroligt mycket. Och han skulle fylla i en självskattning. Alltså hur mår han nu? Och då var en av frågorna att jag oroar mig för framtiden. Och då skrev han inte alls. Och det tycker jag visar hur min man är alltså bara med några få ord. Han sitter ofta i rullstol, han har rollator. Han har fått critical illness myopati som gör att nerverna inte riktigt funkar som de ska. Så han är rörelseförhindrad. Han har förlorat 20 kilo muskelmassa. Och det är ju fortfarande en kamp. Han har inte jätteont längre hela tiden. Men han ger inte upp. Utan vi har som mål att vi ska först åka längd i vinter. Och sen förhoppningsvis i april så ska vi åka slalom. De säger att 1 dygns nedsövning är ungefär som måste ha 1 månads rehabilitering för 1 dygns nedsövning. Och just blodförgiftning gör väldigt mycket med kroppen. Så då har vi nästan 2 till 3 år av rehabilitering innan det kanske blir som förut. Men det kanske inte ens blir som förut. Men det blir en framtid som vi kan uppleva tillsammans, och vi kan uppleva våra barn och årstider. Och när man är sövd så där länge och har respirator så försvinner sväljreflexen. Så när Thomas vaknade så var hans högsta dröm att kunna äta. Och för vissa som har varit nedsövda så länge kanske det aldrig kommer tillbaka. Men sväljreflexen är helt återställd. Och vi försöker göra varje måltid till en fest. I början kunde han bara äta 5 milliliter. För att han hade inte ätit på nästan 100 dagar. Och då var magsäcken typ så här stor. Och nu är den större, men han äter fortfarande bara halva portioner. Men de halva portionerna, de är magiska. Försöker göra mat som smakar jättemycket. Jag tror att det är så otroligt viktigt att när man blir sjuk, när det händer saker i livet som gör att man inte är som förut, att uppskatta allting som man kan uppskatta. Istället för att hela tiden titta tillbaka på hur var det förut? Ja, men då orkar jag det här. Och om man då hela tiden jämför sig med hur det var förut, då kommer man kanske inte finna den här meningen. Mitt liv är väldigt annorlunda mot vad det var i mars. Det är mycket vi inte kan göra idag som vi kunde göra i mars. Men på ett sätt, jag kanske inte är lyckligare idag, om man ska kalla det för lycka. Men jag känner en större mening varje dag genom att det är en till dag. Och jag ska försöka komma tillbaka och kanske ha språkfika. Men jag blev det har tagit väldigt mycket energi. Jag är väldigt trött, ganska sliten. Så jag tänkte att jag gör inte några live än. Men jag kommer lägga ut filmer igen. Och förhoppningsvis kommer jag ha språkfika. Men
orken finns inte alltid där och framförallt inte tiden, för allt tar väldigt mycket mer tid nu än förut. Jag är otroligt tacksam över alla fina ord som ni har skrivit och jag ville bara berätta vad som har hänt och att ni kanske där hemma också, att det inte behöver hända en sån här dramatisk sak för att varje dag ska få mening. Att kanske att man kan tänka efter med tacksamhet över saker som man kanske tar lite för givet. Och att man kan se på världen med lite mer kärlek. Vi lever i en väldigt turbulent tid. På något sätt så har jag inte tittat på några nyheter jättemycket sedan i april. Och det är ju väldigt rörigt i världen. Men att inte låta sig nedslås utav det utan att försöka att vara här och nu och vara tacksam över att vara här och nu. Ja, mina fina, det blir en lite annorlunda språkfika. Det är språkfikat att livet måste ha mening. Så ja, vi får se när jag kommer tillbaka nästa gång. Det är mycket tankar som jag vill förmedla till er och det är mycket som jag vill göra. Jag vill prata mycket, jag vill promenera, jag vill ha språkfika. Men det kommer. Så jag får bara säga just nu att vi ses snart igen. Men jag vet inte riktigt när. Och ta hand om varandra där ute. Och läs gärna om mina favoriter. Om Dennis Mukwege, Viktor Frankl, Nelson Mandela. Och vilka var det mer jag pratade om? Clarissa Pinkola Estes och kanske glömmer bort någon. Och sen så låta sig inspireras utav människor. Det finns säkert negativa saker om de här människorna också. Men vem 17 är perfekt? Stor kram på er, så ses vi snart igen. Hej då!